Jag bra kondur. Norska kan kondur. Pettersson här. Så förlorar ut pucken i mitt från Malmark. Övernäs. Långtidshyra. Vad trevligt. Vi har många modeller att välja på. Är det bilsemester? Nej, vi ska åka och storhandla. Ja, men då kan vi hyra bil över dagen bara. Ja, brorsan kör väldigt långsamt. Jag har i alla fall körkort. Ja, kolla. Vi går och byter däck till vintern. Ja, då så. Då har vi absolut ingen brådska. Hockey-VM presenteras av... Det har gått sig i Tammerfors. Det är 11 minuter och 3 sekunder kvar utav den här tredje perioden när Sverige åker på med utvisning. Sitter han i utvisningsbåset, Adam Larsson. Ja, det är en riktig boxplay här för 3 kronor. Petersson, tjusigt. Lägger ut till Grönström, Petersson i mitten, Grönström flyttar in till Petersson, där fanns det Grönström i vägen.
Petersson, Adam Larsson var där. Petersson får försöka igenom och vinna klocken. Nu sa Lyckas. Det får ut det vitt som Petersson tar in i området. Han skott blir lite så märkvärdigt från den amerikanska uppastaren. Petersson igen. En kull. Bra byt ut av Petersson från Dallas. Vi kan få till Klingberg. USA kommer in med Schmidt i svensk zon. Och så är det Nordström. Nordström. Som Pemström säger sig att Pemström mot Nordström är där. Båda två, 42-42. Bra Pemström. Gustafsson. Pemström ligger där borta. Hayden. Och skjuter förbi transformande svenska. Watson. Gustafsson. Inhåll. De sitter en stund utan avlåsning. Smitt. Där står Hayden och försöker styra framför vinden. Meyer, bra gjort. Reel spelat utav Anton Bengtsson. Och så har vi en visa. Biter sig kvar i svensk zon. Det blir en tipplig visning på Gunnett. Han har lite otur. Gustafsson om kull. Och powerplay för Sverige. Nu då. Petersson är bakåt i Bengtsson. Och Bilden avslutar här nu med en längd. Det är en lång sjukvinnande.
Se vad du har gjort om man släpper igen eller om
underkänt. Båda lagen 2020-2022, så att